Välkomna till matlagning. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Idag så ska vi lära oss hur man kokar makaroner och steker hamburgare. Jag har nu börjat med att hälla i vatten i den här saken. Som ni kan se, vatten och det där bruna på botten. Det är en örtbuljong som man har i för att det ska smaka mer. Något annat som man också har i för att det ska smaka mer, det är salt. Hur mycket makaroner ska man ha? Ja, är man ensam så är det nog rekommenderat att man tar cirka 2-3 deciliter. Men är man 4 stycken så rekommenderas ungefär 7 deciliter. Låt oss ta fram ett stekjärn av det här slaget. De heter något särskilt. Men nu kommer jag inte ihåg vad. Är du ensam? Beroende på hur hungrig du är och hur fet du är, höll jag på att säga. Fast fet har ingenting med det här att göra. Men det beror helt på hur hungrig du är, hur många hamburgare du ska ta. Men jag skulle rekommendera att du tar 2 hamburgare om du är ensam. Men om du svälter ihjäl så går det lika bra med 3. Ha dina frusna hamburgare. Öppna upp påsen. Det är väldigt svårt att öppna sån här påse med en hand. Ta dina 2 burgarjävlar. Och låt dem bara ligga där. Tills det är dags att steka. Stäng sedan påsen igen. För man vill ju inte att de ska bli dåliga. Nu har jag förseglat påsen. Ja, förseglat och förseglat. Jag har vad det nu heter. Och om du lagar makaroner med hamburgare så kan du ha grönsaker till. Jag har inte riktigt tid med att göra grönsaker. För att jag har lite bråttom. Nämligen för att det är en kvick lunch. Och sen måste jag klart en annan video. Så här får det absolut inte se ut i en vask. Det ser hemskt och äckligt ut. Jag borde kanske ta och tömma diskmaskinen. Vet inte ens om det är rent eller skitigt. Hur långt har vattnet kommit? Inte särskilt långt. Attans bananer. Men när vattnet har kokat upp till slut så häller du i makaronerna. Och så medan de kokar så måste du röra om då och då så att de inte bränns vid. Och det är rekommenderat 8-9 minuter koktid. Vad ska man ha för tillbehör då? Ja, vi kan ju börja med det här. Det här är rostad lök. Mycket knaprigt, mycket socker i det, men det är förbannat gott. Det är alldeles utmärkt att ha på bredvid burgaren. Passar också ihop med makaronerna. Man kan också ha amerikansk dressing original ifrån Kavli. 425 G. Och kom ihåg att på finska så heter det hampurilaiskastike. Det måste ni kunna, det är exakt till nästa vecka. Ett annat tillbehör som också funkar väldigt bra. Det är ju den traditionella, vänta på det, står det Heinz tomatketchup. Eller som det står här, Heinz tomato-ketchup. Alldeles utmärkt. Den här har dessutom mindre socker och salt. Vilket kan vara nyttigt för kroppen. Nu ska vi titta till hur det går med vattnet. Lockjävel. Det går inte så bra än så länge. Kom ihåg att ha på det oljan, vilket är det högsta på den här spisen. Det kan variera beroende på vilken spis du har. Sätt gärna igång fläkten så att det inte blir för varmt. Och om du är en blind jävel, sätt också igång lampan så att du ser någonting. Hushållspapper är alltid bra att ha till hands om det skulle hända något. Dricka till denna måltid. Coca-Cola passar alldeles utmärkt. Visst, den här måltiden är en redig sockerbomb och du måste förmodligen bajsa efteråt. Men, det är sånt som händer. Här har vi kryddskåpet fullt med kryddor. Det här är buljongen jag hade i. Örtgården italiensk ört. Jag föredrar att ha i vanlig örtbuljong, men en sån hade vi inte hemma. Ursäkta mitt fula språk, jag menar inte att säga sån, usch vilket hemskt ord, jag menar att säga sådan. Finns det något mer tillbehör man kan ha? Nej, det är ju... det beror på hur knäpp man är. Har du inte läsk så går det lika bra med juice. Till exempel Bravo. Som, det finns en gammal skämthistoria. Ja, som går så här. En vuxen man frågar sitt barn, hur stavar man till juice? Då svarar barnet, ja man stavar det B-R-A-V-O. Bravo. Ha ha ha. Sådant hysteriskt roligt skämt. Nu kan det nog vara lagom att vrida igång plattan här. Och om du har en sån här platta, då är det viktigt att du vrider den hela vägen upp dit och sen släpper. För då går även mitten igång. Så att det blir extra varmt och härligt. Det kanske är hög tid att plocka fram lite redskap man måste använda. Till exempel en sån här som jag kallar för makaronklo. Den kan man ha för att både röra omkring i makaronerna när det kokar. Man kan också använda den till att plocka upp makaronerna sen. Det andra redskapet vi behöver, det är en stekspade. Men det finns ingen ren stekspade. Hoppas den här disken i diskmaskinen är ren. Så här ligger en stekspade. Den ser faktiskt ren ut. Det här svarta som är på, det är som stekspaden har smält när den har legat på järnet för länge. Har. Men nu har vi våra redskap som vi kan använda. Ja, jag är ju lite torr i halsen, men det är ju ingenting med det. Så ja, vi kan vara lugna. Annat man kan ha på burgaren, om man vill. Det är ju rödlök som är så gott. Men jag har inte tid att skåla det nu. Där ligger min pudel Royal. Ja, hon är en kungspudel, som det hette förr. Inte det här tramset som ungdomar säger att det är en stor pudel. Det låter som att de är tjocka. Nej, kungspudel ska det vara. Det är mycket finare. Salt kan också vara bra att ha på burgaren.
eller makaronerna om man tog för lite innan. Så nu har vi alla tillbehören, vad jag vet. Så nu ska vi plocka fram någonting som man har under kastrullen och stekjärnet när man ställer det på bordet. Nämligen sådana här saker som kallas underlägg. Som gör att det inte bränner hål i bordet. Nu ska vi se hur det går med vattnet. Det börjar att röra lite på sig där, så det kokar nog snart. Så frågan är om man ska lägga på burgarna eller inte. Ja, jag är inte så säker på det alltså. För att jag menar, man vill ju inte att det ska bli otajmat. Min hals den gör lite ont, men det är ju ingen fara med det. Vad säger ni? Nu lägger vi på burgarna här. Hör ni som det låter? Ja, så ska det låta. Det var en rolig tv-serie på den tiden då han där Fetepär var med. Vad heter han? Petter Harrison eller vad han nu var. Man kan dricka te, men det passar inte ihop med burgare och makaroner. Så man kan dricka det till efterrätt. Ja, te det är gott. De där britterna har det för bra alltså. Vänd på då på hamburgarna. Så här. Så att de inte bränns vid. Ja, nu är jag tillbaka. Min jävla dum. Pip, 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 pip. Ha, ha, ha. Ja, vi är tillbaka. Det var den här inga äpplefånen som dog. Det går ganska bra för vattnet nu. Det kokar nog snart. Låt oss ta stekstaden och vända på burgarna igen. Burgarna börjar se lite färdiga ut. Så det är nog snart klart. Man kan ju alltid äta frukt till efterrätt, men jag har ingen hemma. Jag vet, det är synd om mig. Det är ganska varmt ute. Det står 5,7 grader Celsius ute och 20,6 grader Celsius inne. Det här är för övrigt vår nya kamin som vi ska värma upp hela huset med. Så vi slipper slösa pengar på att använda pannan. Men nu ska vi duka. Vi behöver en kniv och en gaffel. Fast i andra ordning. Kniv och gaffel. Sluta klia dig, det är äckligt. Ja, lägg ner besticken som sådan. Hämta sedan ett glas. Ja, jag kunde ju ha tagit de fina vinglasen. Så står det inne. Men jag kände att det inte var någon mening med det. För så fin är jag inte. I alla fall inte idag. Och så behöver vi slutligen en tallrik. Kolla vilken snygging. Ja men titta, här hade jag ju lite frukt. Paul kan ta den till efterrätt. Hur går det för vattnet här? Ja, det går ju förtjusande. Lite till och sen kokar det. Så låt oss vända på hamburgarna en gång till. Ja. Och kom ner såna där kaffedrickare. Så passar ju kaffet till. Ja, det var den här inga äpplefånen som inte hade tillräckligt med utrymme. Attans bananer. Ja, det är roligt att både äpple och bananer är en frukt. Eller, ursäkta min svenska, frukter. Hunden, vad gör du? Ligger du där och laddar dig nu igen? Kamma dig ditt jävla ålahuvud. Vi har en väldigt fin ljuskrona här. Det enda som var synd var att vi hade gröna, men inte tillräckligt många gröna. Så vi fick alla är gröna förutom en som är vid. Nej, det här är oacceptabelt. Den här måste bort för att julen är slut. Ja, det kokar det ju. Då måste vi lägga i makaronerna som är här. Och kom ihåg, ni måste hälla i riktigt fort, annars åker ångan upp i den här saken och gör så att makaronerna fastnar. Så whisk! Så ja, det gick ju väldigt bra. Starta äggaklockan. 9 eller 8 minuter. Och kom ihåg att ni måste röra runt, annars bränns det vid. Som så. Så kan vi göra. Till exempel, eller bara så här. Så kan vi göra. Det går ju jättebra. Nu spillde jag lite vatten i stegarjärnet. Men det blir nog bra ändå. Låt oss vända på hamburgarna en gång till. Hamburgarna ser rätt färdiga ut. Men de får nog ligga på i 8 minuter till. Medan makaronerna kokar. Ja. Din jävla kungspuder. Sluta upp med det där nu. Hördu. Här har vi gamla lådor. Den lådor för jävligt. Men det nya batteriet kommer nog skickas hit. Vilket är nästa vecka. Ja, det kommer bli så trevligt med ett nytt batteri alltså. Rör runt, blir det så här. Så ja. En politiker vill sänka stötande pensioner. Stötande, vidlyftigt och så galet att det inte är klokt. Så beskriver moderaten Christer Jonsson pensionspolitikernas pensionsförmåner. Ja men det var ett jävla tjaut. Ja. Jag är nervös nog inför pensionen jag. Ja, jag menar. Man kan hänga upp sina nycklar så här. Det går också bra. Ja. Kom igen, hur långt är det kvar? Ja, det är 6 minuter och 51 sekunder. Ja. Nej, jag måste kamma mig för jag är ett jävla olahuvud jag med. Jag skulle ha tajmat det bättre. Man ska nog börja stega hamburgarna när man börjar koka makaronerna. Att jag aldrig kan lära mig det. Nej, det får jävligt. Här har vi fullt med prydnadssaker. Ja, det är ju inte klokt, men ja, har man en brorsa så har man. Har vi brödrosten? Det använder man för att rosta bröd med. Ja, det är inte klokt vad man kan göra med dagens teknik. Eller vad säger du, kungspuden? Du är inte så kunglig när du ser ut så här. Nej, det är du inte. Är du sulten? Ja, det kom för mig också. Nej, det här är också oacceptabelt. De här blommorna har ju vissnat. Nej, vad fan är detta? Ja.
och juicepaket och filpaket och disk och jävla snögubbe som har innehållit pepparkakor. Ja, för fan. Fullt med tvätt också. Det här är ju för hemskt. Kolla vilket litet badrum vi har. Alltså det är alldeles på tok för litet. För helvete. Rosa skärp. Nej, nu får du skärpa dig. Har. Här har vi ett nyckelskåp som ser ganska himmagjort ut. Och här kan man hänga nycklar. Här har vi en tuffla där man kan hänga tufflor. Vilket betyder att de som har en fru kan hänga där i. Har. Kaffe kan man ha en sån burk om man vill. Inte jag för jag hatar kaffe. Det är så jävla äckligt. Bip. Hahaha. Ja, det var mitt olahuvudet i äppletelefon som inte alltid rätt mycket urriver igen. Ja, vi får ursäkta mig, jag ska radera bilder och sånt. Ja, men jag hittar ju aldrig tid till det. Du vet, tid är någonting jag inte har gott om i alla fall. Ja, man kan säga att jag är fattig när det gäller tid. Ja, jag får nog ta bort stegajärnet från plädan. Annars blir hamburgarna alldeles vidbrända ju. För de blir alldeles torra där och det vill vi ju inte. Så nu sätter vi ner hamburgarna här. Man kan vrida upp handtaget så. Så att det inte sticker ut. Jag kan både flytta på lite salor här så vi får lite mer plats. Ja, jag är ju ett riktigt olahuvud när det gäller att planera. Men vad ska jag säga, jag är ju bara en gåsatåg från Skåne. Jag har varit i Kåalua hela livet. Ja, jag måste röra runt lite mer. Det börjar se mjuga och fina ut ju. Nu var det lång tid det kvar. Jag vill titta där, det är bara 1 minut och 25 sekunder kvar. Ja. Socker kanske? Ja, socker måste man ju ha i teet. Annars smakar det så konstigt. Ja. Det här ser fint ut. Hej. Ja, men glöm inte bort att stänga av plattan för allt i världen. Hela huset är ju brinna åt helvete. Ja, och vi glömmer bort att stänga av plattan det vill säga. Ja, man vill ju inte att huset ska brinna upp. För det är ju ganska trådigt. Eller som de säger i Osby. Det är ju tjåligt. Det var tjåligt. Här har vi lite kaktusar. Ja, kaktusar är ju som de är. Vitlök kanske. 24, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 13, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, då sätter vi på locket igen. För nu ska vi hälla av allt vatten. Nu måste jag använda mina båda händer så jag lämnar er en liten stund. Ja, så häller man av vattnet. Man kan ju lägga den så här. Om det är ett sånt lux som sitter fast och så har små hål här. Då kan man ju lägga den så att vattnet får rinna av. Ja, och glöm för allt i världen inte att stänga av plattejäveln. Så ja. Och så stänga av fläkten. Och lampan som var fullständigt onödig för man såg ändå. Ja, låt oss ta in verktygen. Verktyg. Lägg stekstaden hos hamburgarna. Och sen använder vi den här saken som jag kallar för makaronikron till att ta upp makaronerna med. Låt oss gå och hämta makaronerna. Ja, ta av locket. Och ja, det var allt. Nu vet ni hur man lagar makaroner med hamburgare och tillbehör. Så det här är Glad och Sur som säger tack för att ni tittade. Hej då. Bye. Bon appetit.